Hej, jag har fått motorstopp här utanför och bilen ryker som bara den. Jag måste göra någonting. Det här är väl ingen bilverkstad? Men idag har ni verkligen tur, för vi har nämligen en kamrat här till Christer Glänning. Han heter Roger. Han är makalös med bilar. Du, Roger, vill du inte hjälpa damen här? Hon har lite problem med bilen. Roger, bilen, den ryker. Ja, de gör ju det. Men det är ju, du vet, det är bensinen som förångas och så kommer du som rök där bak. Men det är som oss människor, men vi skyller ofta på hunden. Ja, men den ryker där fram. Ja, men det var ju bra. Kanske det är något problem med motorn. Har du prövat att stänga av det? Ja, det var inga problem. Den stannade av sig själv. Ja, men det var ju bra. Nu ska vi se, då har vi ju det problemet ur världen, annars så brukar det ju vara svårt att få av dem. Var det en Fiat? Förlåt? Fiat, Italien, Sicilien, maffian, påven, vitlök, Eros, Ramazzotti. Fittipaldi, Roger Fittipaldi. Jaså, du heter Eros, annars är det ett väldigt ovanligt efternamn. Vad du har? Nej, tack. Varsågod. Jag heter Sylvia Ros. Ja. Jag måste ringa en bilverkstad nu. Ja, gör det, jag ska. Innan jag rullar en konjak framför brasan och planerar rävjakten. Sen ska jag köpa upp ett företag och plundra och lägga ner. Det är skönt att jävlas med arbetarklassen till efterbilda skrocken. Vad var det där för en otrevlig stil? Ja, men herregud, jag får väl öva mig lite grann på min manlighet. Va? Hur ska Anna klara anställningsintervju? Jag är övertygad om att de vill ha en handlingskraftig man som tror att han vet vad han vill och klarar sig själv. Ursäkta mig, men det är stopp på toaletten. Det är som någon har försökt att spola ner ett tomteskägg.